Hej och välkommen till veckans film. Det är en nivåskillnad i golvet just där fyrkutterhyveln står. Så nu ska jag fräsa spontade golvbrädor för att kunna fylla upp så att jag får hela denna sida på golvet i nivå. Ladugården byggdes 1947 och på den tiden byggdes mitten av ladugårdsvinden med grövre plank eftersom det var där man kunde förvänta sig att hästen skulle köras in för lastning och lossning. Nu behöver jag ha även sidorna i samma nivå så att jag lätt kan flytta hyveln på rullhjulen när jag behöver det. Du kan skymta i början på filmen hur jag lagt in några brädor under hyveln för att kunna få ett jämnt underlag. Brädorna är egentligen skräpvirke av björk och sälg, men de passar bra till att prova sig fram med när det gäller inställningar på fyrkutterhyveln. Här ser du hur jag har matat in en lite för tjock bräda så att drivningen inte klarar av att mata igenom den. Jag får hjälpa till lite grann. Fyrkutterhyveln har jag presenterat i en tidigare film. Du hittar spellista med alla mina byggfilmer i beskrivningen under filmen. Hela arbetet har gått bra och jag har äntligen börjat bli bättre vän med fyrkutterhyveln. Spånsugsanläggningen ser du i bakgrunden på vissa av bilderna. Den är helt nödvändig för att man ska kunna nyttja hyveln. Information om den hittar du också i beskrivningen till filmen.
Jag mäter bredden på brädorna för att snabbt kunna justera vänstra sidokutten om brädan är smalare eller bredare än den förra. Här blir golvvirket cirka 10 cm brett och längden på varje bräda är cirka 120 cm. Tjockleken på de färdiga brädorna är 22 mm för att passa till fördjupningen i golvet. Den enda malören var när jag hyvlade i en spikbräda och en het metallflisa gick igenom spånsugen och brände hål i tygsäcken som spånet virvlar upp i innan det åker ner i uppsamlingssäcken under. Det ger också fula märken på hyvelstålen. Är det något vi har lärt oss, vi som sågar och hyvlar, så är det att rensa materialet från spik. Men ibland är olyckan framme.